den spelare man säkert kommer att möta. Totti mot Brocchi kanske då. Och Kaká mot Daniele De Rossi. Panucci med inlägg kommer här. Perotta just har gått långt där. Taddei får chansen mot Totti. Och här har vi 1-0 till Roma. Francesco Totti! Ett ganska så typiskt Roma-anfall. Panucci fyller på. Nästa ska rensa. Misslyckas med det. Taddei direkt över till Totti på volley. Och 1-0 efter bara 7 minuters spel. Och Nesta och Totti. Visst känner de varandra sedan tiden i Rom. Aquilani vet att går han på djupet någonstans så kan bollen komma vart som helst. Och då har han gjort bra så här långt. Titta på konstparken där. Fram till Mancini. Och här kommer Totti. Fram till 2-1 för Roma. Ett alldeles fantastiskt fotbollsmål som ger Roma ledningen med 2-1 i den 83:e matchminuten. Spalletti är den enda av Roma-spelarna och Roma-anhängarna som kan hålla masken. Aquilanis förspel. Där. En Maradona-framspelning och Mancini och Totti på skallen. Det är one touch. Världsklass. Francesco Totti. Och det kommer väl att bli snack om att Milan ska ha frispark i det där läget. När Tonetto kommer in bakifrån på Seedorf.